Början. Välkomna till det här seminariet Funktionshinderrörelsen mobiliserar sig. Det är dags att få rätt. Vi har en timme på oss och vi kommer få två korta föredrag. Och jag kommer ha några frågor till våra panelister. Och det kommer också bli tid för diskussion och frågor från er. Jag säger det så att ni vet att jag gärna vill ha det på slutet. Men att jag tycker det är viktigt, jag kommer ge tid för det. Men har ni något som ni vill fråga så lägg det på minnet eller skriv upp det eller så. Jag heter Emil Ertman och jag jobbar i ett projekt som heter Lagen som verktyg. Och det kommer Paul Lappalainen att berätta mer om, för han är projektledare där, jag är kommunikatör. Vi har ett annat projekt också som heter Från snack till verkstad. Och där är Andrea Bondesson jurist. Och Paul är också jurist. Så det är två jurister. Och jag är inte jurist. Och det är väldigt bra, för att då kan jag ställa lite såna här frågor som vi som inte är jurister har ibland när de drar iväg. Funkar allt nu med ljudet? Det var ju bra att ni sa till att mikrofonen var av. Och det funkar med teckenspråkstolkning och allt. Och vi filmar det här och kommer, eller vi säger, det är Från snack till verkstad som filmar och kommer lägga upp. Men vi har ett väldigt nära samarbete, våra två projekt, det kommer ni höra mer om. Independent Living Institute är den organisation som drog igång projektet Lagen som verktyg. På motsvarande sätt, det är Handikappförbunden. De byter snart namn, men det kan okay. ju... Handikappförbunden som har en liknande projekt. Vi har lite olika infallsvinklar, men snack till verkstad, och vi har en nära samverkan. Det bygger delvis på lite samma tankar. Det vill säga att vi har rättigheter. Alla människor har rättigheter. Men frågan är om de efterlevs. Och till exempel den här nya lagen mot diskriminering, den innehåller en paragraf angående bristande tillgänglighet. Den har inte prövats någon gång i domstol. Då uppstår ett problem. Men har lagen gjort någon ändring i människors liv? Om man tar nästa bild. Sen en idé som vi arbetar utifrån är i en samhällsförändring. Det här med juridiken, det är någonting som ganska många eftersträvar. Generellt sett, det som jag har sett är att man inleder i början av den här appealen med att de berörda upplever någonting gemensamt. De upplever utsatthet, de upplever diskriminering, de samlas och sen funderar på vad är det vi kan göra. De mobiliserar sig, ställer krav på lagstiftning till exempel, och eventuellt får man lagstiftning. Men i Sverige lever vi med en tanke om ett lagar är på något sätt självuppfyllande. Lagar på egen hand är normerande. Ni kanske hör att jag kommer inte från Sverige. Trots att jag heter Lappalainen kommer inte jag heller från Finland. Mina föräldrar är från Finland. Jag är född i Kanada, men jag är uppvuxen i USA. Med en annan rättstradition. Men det är kanske också en del i den rättstraditionen är att det civila samhället ses som en drivkraft. Det civila samhället har tagit till sig makten att driva genom lagar. Och inte bara tagit sig till sig makten att driva genom lagar, tydliggöra hur lagarna ska se ut, men också se till att de implementeras. I den miljön har man utvecklat en mängd olika juridiska verktyg. Det här med otillgänglighet som diskriminering, det är en av dem. Man har utvecklat idén om indirekt diskriminering och skiftad bevisbörda och jämställdhetsplaner och likabehandlingsplaner. Och risken är att när vi ibland får över idéer till Sverige, vi tar över formen men glömmer hur den har fått ett innehåll. Och det sätt som det har fått ett innehåll i USA i alla fall är på nästa bilden. Lagarna och myndigheter finns, men sen krävs det
en implementering av lagen. Det är så man får ett förtroende för att lagen har ett innehåll. Det är här man får en normerande effekt för lagar. Inte bara för att de finns, men för att de efterföljs. Så att de blir en del i rättspraxis. Då får de en normerande effekt. Och det är efter den bilden som säger det civila samhället i USA har arbetat. Och det är lite av grunden i tanken bakom lagen som verktyg. Hur kan det civila samhället, hur kan funktionshinderrörelsen agera för att bidra till att lagen blir en verklighet? Och inte bara vänta på att säg, politiker och myndigheter med mera ska leverera. De kommer att leverera när det krävs av dem. Eller, det är också en fördel, om det visar sig att lagen är tom, att lagen inte har några effekter, då kan man gå tillbaka och ställa krav på förändringar. Men när man inte får en prövning i lagar, om man går till politiker och säger det är en dålig lagstiftning, då är svaret, ja men det har inte prövats. Och då blir det en fler års fördröjning innan någonting händer. Och den som har förhoppningar på en lag blir besviken. Men det tar lång tid. Nästa bild. Som jag har förklarat, mycket av de verktyg vi har, de kommer från FN, EU, USA. Och som jag nämnde tidigare, USAs funktionshinderrörelsen har varit en drivkraft. Det var en inspiration till oss. Det finns någonting som heter Disability Rights and Education Defense Fund i USA. De har varit vägledande, inte bara för USA, men i och med att man kunde göra genombrott i USA, då kunde andra länder säga att ja, men vi kanske borde förbjuda diskriminering som har samband med funktionsnedsättning också. För att en annan sak som har hänt där, som hänger ihop med den där idén om independent living, är att man har kommit på att skifta fokus från säg, en snällhetstanke eller ett tycka synd om tanke när det gäller personer med funktionsnedsättning till idén att människor har, eller personer med funktionsnedsättningar har rättigheter. De har rätt till delaktighet. Och det är någonting som måste konkretiseras hela tiden. Och det är en skift i tankesätt som har pågått och pågår i USA, i Europa, överallt i världen. Nästa bild. Här är säg, en bild som jag har om just det civila samhället. Återigen, det här är ett jag uppskattar myndigheter. Myndigheter ska göra ett bra jobb. Jurister också. Men om man inte har det civila samhället som drivkraft, blir det hela väldigt hatande. Man blir beroende av, säg, de goda krafter. Och de goda krafter är inte alltid så aktiva. Och sen, jag tycker vi kan hoppa ner till sista bilden. Här är en bild som jag har omvandlats från en annan bild jag fick för länge sedan. Det är en assistent bakom någon i rullstol. En journalist frågar, en person frågar, tar hon socker i kaffet? Och han svarar nej, men hon är jurist och kommer att stämma dig om du inte pratar direkt med henne. Och en anledning till varför jag gillar den här bilden är att jag har sett mig själv just i den situationen. Där jag hade en vän som hade bjudit mig till en fest. Hon satt i rullstol. Hon hade haft några drinkar. Och jag hade jobbat med de här frågorna och tyckte att ja, men jag är en god person. Hon tittar på mig och säger, du är precis som alla andra. Det liksom, jag blev förvirrad. Jag är en så god person. Ja, men ibland pratar du med min assistent och inte direkt med mig. Och det är liksom, jag hade aldrig tänkt på det. Och Kalle här borta, du höjer din röst varje gång du pratar med honom. Ja, kanske det. Men förstår inte du att han är blind, han är inte döv. Och det är en sån där, säg, insikt
som jag behövde. Och det är någonting som det är inte alltid frågan. Och det är sällan en fråga om att man är ond. Men det är ganska mycket som är inbyggt i den som vi har lärt oss. Hur vi behandlar varandra. Eller hur vi misshandlar varandra. Och kanske jag kan lämna över till Andrea. Ja, precis. Jag kan också säga, det hände lite saker här. Och jag är synskadad så jag såg inte allt. Men vår tredje panelist, Stellan Gärde, har kommit också. Du kan gå fram efter Andrea här. Det var ju så att jag fick höra att tåget var försenat så att du inte skulle hinna. Men så är du här. Så det är fantastiskt roligt. Det är inte så att du är diskriminerad så att du är placerad utanför här. Utan du kommer in sen. Men lämnar vi över till Andrea Bondesson från Handikappförbunden. Ja. Som snart ska byta namn. Ja. Det kan du få släppa den bomben till, själv. Till vad då? Det kan, ja. Hej allihopa. Handikappförbunden ska byta namn till Funktionsrätt Sverige istället. Och jag jobbar ju då i, som sagt, systerprojekt här. Från snack till verkstad. Som då fokuserar på FNs funktionsrättskonvention. Rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och vi projektet vill på olika sätt jobba för att påskynda så att Sverige bättre ska uppfylla den här konventionen. Och då tänkte jag prata lite om dels förhållandet mellan mänskliga rättigheter och svensk rätt. Och då har vi ju den här heter det, mänskliga rättigheter så som till exempel funktionsrättskonventionen har Sverige godkänt. Man har antagit den, men den är inte svensk lag. Vilket är en stor skillnad. Det innebär att man kan inte direkt använda sig av den här konventionen på samma sätt som man kan göra av svensk lagstiftning. Där har vi en stor skillnad gentemot Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna och grundläggande friheterna som ju är svensk lagstiftning. Däremot så, och då utan för att kunna använda till exempel funktionsrättskonventionen i svensk domstol så krävs det någon form av lagstiftning för att kunna använda den konventionen direkt. Det kan ske på olika sätt. Man kan göra så som man har gjort med Europakonventionen och då ta in hela konventionen som lag. Det innebär att rättigheterna kan användas direkt. Man kan också på olika sätt, andra sätt, åtgärda eller förändra lagstiftning för att uppfylla konventionens krav. Funktionsrättskonventionen däremot antog Sverige och regeringen och riksdagen tyckte att Sverige är tillräckligt bra så som det är. Åtminstone för att uppfylla de här starkaste kraven, de absoluta kraven. Sa att nej, vi behöver inte ändra någon lagstiftning. Det är bra som det är. Det som vi har att jobba på kan vi ta efteråt och vi kan jobba på det över tid. Det är någonting som jag personligen inte håller med om. Och som det finns mycket att prata om. Men eftersom att man kom fram till att svensk lagstiftning ändå är tillräckligt bra, om än inte så bra, så kan man använda sig av konventionen på ett lite annat sätt. Man kan använda den här konventionen för att tolka svensk lagstiftning. Alltså att man kan använda konventionen i domstol bakvägen, skulle man kunna säga. Man kan ta en lagstiftning och så säger man att för att Sverige ska uppfylla de krav som finns så måste man tolka den här lagstiftningen så som konventionen säger. Och det är
en av de delar som vi i det här projektet som jag jobbar med på olika sätt, att försöka få domstolar och myndigheter att använda sig av konventionen för när man ska då tillämpa svensk rätt. Och sen ska jag också säga lite kort att funktionsrättskonventionen i sig är en heltäckande konvention för mänskliga rättigheter. Det finns både civila och medborgerliga rättigheter, ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Och hela konventionens syfte är det som Paul också pratade om, det här med lika rättigheter. Det handlar inte om att ska få fler eller bättre rättigheter, utan att de mänskliga rättigheter som redan finns fullt ut ska vara användbara för personer med funktionsnedsättning. Ska vi se. Ja. Och då. Tack. Då tänkte jag bara prata lite om hur man gör. Och då, som sagt, man kan använda konventionen för att tolka svensk rätt. Och ett exempel på det som jag tänkte ta, som har varit ganska mycket i media och stort under hösten, är ju LSS, lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade. Det är en svensk lag och den syftar till att personer med omfattande funktionsnedsättningar ska kunna leva som andra, uppnå jämlikhet i levnadsvillkor, självbestämmande, integritet. Sedan har vi funktionsrättskonventionen som syftar till samma sak, kan man säga. Det handlar om delaktighet, full delaktighet, full inkludering, möjlighet att leva oberoende i samhället med lika val som andra. Och nu så ser vi steg för steg en allt mer restriktiv, alltså tolkning av LSS. Hur domstol, myndigheter försöker backa då på så att LSS blir, som man nästan kunna säga, mindre värd. Att den blir inte alls lika användbar längre. Och då är ett sätt att försöka jobba mot det här, att kräva i domstol att man ska tolka LSS mot bakgrund av vad funktionsrättskonventionen kräver. För den kräver ju någonting annat. Den kräver ungefär samma sak, fast jag skulle säga ändå lite mer än vad LSS är tänkt att ge. Och då kan man komma in med konventionen bakvägen. Till exempel genom att driva fall i domstol. För att försöka få domstol och myndighet att uppfylla de kraven som redan finns i LSS. Och även för att uppfylla konventionens krav. Det var ett exempel. Sedan så ska jag också nämna någonting kort om Europakonventionen igen. Här. För den kan man också använda sig av på ett väldigt bra sätt. För den kan man tillämpa direkt i domstol. Och där är det så fint att man kan också få in funktionsrättskonventionen i det. Eftersom att Europakonventionen ska och kan tolkas mot bakgrund av vad funktionsrättskonventionen kräver. Och det är någonting som vi också i projektet jobbar med. Det där tog jag i början. Kan jag bara berätta också att vi jobbar ju då tillsammans med våra medlemsförbund. Som vi har då, Handikappförbunden har många medlemsförbund. Och ett av de medel som vi använder för att just
försöka få Sverige att bättre uppfylla konventionen är att tillsammans med våra medlemsförbund driva fall. Och nu håller vi på med ett fall tillsammans med Stellan här som sitter och Autism Aspergerförbundet och driver då ett fall om rätten att få välja var man vill bo. Där vi då använder oss av såväl svensk lagstiftning, funktionsrättskonventionen och Europakonventionen. Ja. Kan jag? Ja, vill du komma in, Paul? Ja, jag borde ha sagt någonting. Angående vår projekt. En grundtanke var att kunna driva rättsfall också. Tillsammans med att ha en kampanj ifrån till funktionshinderorganisationer. Just för att tydliggöra rättigheter som man har, i synnerhet angående diskrimineringslagen. Och därtill att utveckla ett samarbete med jurister så att jurister skulle bättre förstå vad det är en funktionsnedsättning och hur ligger det till med diskriminering och funktionsnedsättning. Men enligt de villkor som finns för finansiering, vi får inte driva rättsfall. Och det får inte ni, men det är därför du nämnde ett samarbete med medlemsförbunden. Mm. Vi har en annan väg. Vi har bildat en förening som heter Medlagen som verktyg. Och i den föreningen ingår en del organisationer och en del jurister. Och det finns kopplat till något som heter Rättsnätverket. Och på det sättet kan man nå ut till jurister. Så att om vi får ett tag i bra fall, då finns det ändå möjligheter att kunna få dem till jurister som kan se hur de kan drivas. Och till exempel det här fallet med slottet som man inledde med. Det var juristen från det fallet. Det här också. Stellan har också varit med. Och det intressanta med det fallet. Vi vet inte exakt hur det kommer att sluta. Men så vitt jag förstår det nu. Att plötsligt kom slottet på ett... De ska sätta in olika åtgärder som har att göra med tillgänglighet, som givetvis hade ingenting att göra med, säg, klagomål eller den här tv-inslag eller rättigheter. Men de bara plötsligt dök upp. Ni förstår ironin. Ja, och det är ett tecken på hur, säg, det här med att kräva rätt, den här inledningen med ett ha rätt är en sak, ett kräva rätt är en annan sak. Eller ett få rätt är en annan sak. Men om man inte kräver det, då är det lite svårt att få det. Och det är lite grundtanken som vi har.